I samarbete med Haglöfs för deras The Journey-kampanj ska vi nu göra våran take på det. Under 3 avsnitt ska vi ta med er ut på små äventyr. Varje gång ska vi utmana oss själva på olika sätt. Detta är våran journey. Hallå allihopa! Hallå, här var vi igen. Nu är det dags för andra avsnittet av våran journey. Och i detta avsnittet så blir det vandring. Men vandring med en twist såklart. Och twisten för denna gång kommer vara att vi kommer vandra i 24 timmar straight. Vi kommer antingen vandra hela natten eller kanske hitta något träd och sova under. Det får vi se när det blir precis. Dags. Och nu ska vi påbörja vår vandring och vi kommer sätta timer. 24 timmar. Starting now. Då kör vi. Ja, än så länge känns det ju bra, men det är inte så konstigt efter 3 minuter. Nu har vi gått de första 6418 stegen på 1,5 timme. Så det går bra nu. Så nu är vi här. Så är planen att vi går upp här längs Ronnebyån. Och fortsätter på den här vildmarksleden ett tag. Förmodligen runt så. Och så får vi se vart vi tar vägen sen. Hur känns det då? Känns jättebra hittills. Härligt. Nu börjar det kurra till i magen här, så vi ska försöka hitta något fint litet ställe att luncha på. En sen lunch idag, men det ska bli gott. Redan blir mörkt och klockan är bara 4. Ja. Du har räknat ut att vi kommer väl gå i 16-17 timmars mörker snart. Det blir lång det natt. Det blir just vid 8 imorgon bitti. Så. Det blir lång natt du. Väldigt lång natt kommer det bli. Då har vi alltså gått 11944 steg. Och det är 19 timmar och 58 minuter kvar. Voteringsbordet. Nu är klockan 3:30 på natten. Vi har gått i 15 timmar nu. Börjar kännas i benen. Då har vi gått 12 timmar i mörkret nästan. Nu står vi på gränsen mellan Blekinge och Småland. Vi har precis hängt upp tarpen här för vi började känna att det kom några droppar när vi låg och vilade här lite stund. Det är kallt. Så, nu är klockan 09:00. Vi är inne på vår 20:e timme här. Så det är inte så många kvar.
Och nu går vi på Blekinges längsta grusväg tydligen. Nu börjar man se ljuset i slutet på tunneln. Vi är på sista timmen här. Jajamän. 23 timmar ute och vandra. Det börjar känna sig. Jag har aldrig varit så mör i mina ben som jag är nu, tror jag. Tre. 2, 1. 24 timmar är avklarade. Nice. Gud, bra jobbat. Skönt. Oh ja. Oh, nu är man lagom mör alltså. Det kan man säga. Nu blir det verkligen hem till sängen. Oh, ska bli så skönt att lägga sig lite. Sova i kapp. Först får vi gå resten av biten hem bara. Eller ska vi ta ett varv till? Nej. Ah. Inte? Ah, inte jag. Kör hårt. Men det var väldigt roligt. Verkligen. Det var denna journey.